Hallå allesammans, välkommen till mig Smutsen. Hur mår ni då allesammans? Vad nu? Gongaga Airstrip. Vi hann ju klart hela det här jädrans område igår. Var så satans effektivt. Satans var jag nött där. Nej, men vi klarar ju det där, och det enda som är lite förbryllar mig är varför vi inte egentligen kan göra klart den här regionen. Vi saknar ju två proto-relics. Vi får ju en, men inte, vi har några race kvar här att göra. Chocobo race som inte har låst upp henne så här, en högre klass. Så att jag räknar med att blint att vi kommer tillbaka dit, och då kommer vi säkert låsa upp proto-relics. Det bara känns så. Och nu blir det vind här. Och här på den här flygplatsen hoppas ju jag på då att vi träffar Sid. Med en cigarett i munnen. No more no less. Well, looks like we found the airstrip. Or what's left of it. Yeah, it's definitely seen better days. You can say that again. It's more Chintals. Are you kidding me? So we came here for nothing? Maybe not. See that? Oh, a Republic telephone booth, eh? Worth a wee look. Ja, vad sa han? Republic Telephone Booth. Telephone Booth. Det är typ någonting som dagens liksom civilisation eller ungdomar eller vad man ska kalla det. Har ingen aning om vad en telefonkiosk för någonting. Ska jag berätta för det? Det är någonting man ringer folk. Undrar ni, men varför behövdes det? Nej, vi struntar i det. Jag kollar efter mer lådor här först. Och här inne fanns det lådor. Mega potions. Grenade. Där. Mega potions. Någonting där. Cushion. Mega potions. Kom igen då. En till då. Phoenix down. Ja, där kom Phoenix down. Mega potions. Det här. Mega potions. Yeah! On he potion! Säger jag bara. Tror vi att det verkar finnas? Ja, det finns mer här borta. Och när vi ändå kollar lite noggrant, då kan vi liksom kolla lite noggrant. Det verkar inte ploppa upp någonting att det finns kista här någonstans. Det hade varit ganska schysst ändå. Personligen tycker jag det här var schysst mot mig. Eller mot oss som väljer att... Fan, finns lådor här ute också? Vi vill belöna med lite lådor. Någon Mega Potion och någon Phoenix Down. Down! Got it here, nej. Key Potion. Undrar om det finns några Key Potions. Eller hi potion, hi, how are you today potion? An antidote, vad det var stas, Alessia? På Gongaga har vi ingen musik, men när vi är ute i... Eller när vi är på det airstrip, då har vi det. Oh, här fanns en till låt. Och mega potion, på missa mega potion. Jag tror Arif står och väntar på telefonsamtalet. Fall om det skulle ringa medan vi var borta, så då placerar vi henne där för att kunna ha samtalet när det väl dyker upp. Här. Nej, hon följde med oss, okej. Okay. Send up smoke and we'll be right with you folks. Bronco Airlines. No! Jag såg kistan precis. Guess so. So, find anything? Yeah, we gotta send up smoke. Tiny Bronco. Så like heter ju flygplanet här. Fire? Wait, you've never heard of smoke signals? Wow. What do they teach you in Midgar? Enough? Well, leave it to someone who knows more than just enough. This is taking too long. But I can speed things up. Come to me, airplane. Follow the smoke!
Kommer Tiny Bronco. Hur gammal är han? Är han en sån här medelålders va? Gubbe Sid. Inte han det? Det var inte riktigt Tiny Bronco som jag föreställde mig, men... Jag ser helt okej ut nu. Now how many of you got? Too many. But the old girl likes a challenge. With hazard pay, I'd say this is fair. And since I don't have much else going on, I'll be here scratching my ass till y'all pony up. Åh, oh, vad bra, vad bra, vad bra. Kan vi springa plock? Fair enough. Just so you know, there's a cancellation fee if y'all decide to back out last minute. 100 mil per person. Best think about that. Men vi ska flyga. Jag vill bara plocka upp den här kistan som jag precis upptäckte när jag tryckte på röksignalen. Megaphone. Kate Siff. If you got my guild, then we got ourselves a deal. 1000 spänn bara. Vad har vi? 102,000 över pay. Price of the flight. Much obliged. Täcker bränslet. Had to make sure my baby's balanced just so. My favorite. Hold on tight now, you hear? Fall out, you're on your own. Varför är det så att du, att största killen alltid ska få sämst plats? Han är ju pissed off på, vad heter det, Shinra, eftersom han inte fick... De la ner typ rymdprogrammet eller vad det var. I didn't expect to find a willing participant. You are truly a model soldier, my boy. Men det är ju motorcykelkillen, va? I'd hold still if I were you. We wouldn't want any complications. No, Professor. Precis, Roach. Since you're so committed, I'm going to give you a special treatment. One that will surely make you into a hero. Okay. Once, this would have taken years, but now... Now it takes a mere 18 hours, all thanks to me and my singular genius. I stand. Har skaffat AI eller? Det som tog år kan nu vara timmar. Of course, we pioneers must be ready. Det är rätt långa nålar alltså. Though even I wouldn't dare attempt to improve upon perfection. Hojo. Hmm.
Cosmo Canyon Region. En region till. Åh, kan vi... Åh, kan vi... Hey, Sid. Yeah? You're not worried about flying around in the open like this? What if Shinra sees us? Shinra don't own the skies. Shitheads couldn't stop me even if they tried. I think you and me are gonna get along just fine. We're getting pretty close now. Yep. That was rätt snyggt ändå. Ja, det är ju inte det. Det är Cosmo Canyon på riktigt, va? Nanaki i tornet där, va? Eller Nanaki där. Man springer upp med professorn och sånt där. Man kan inte styra så mycket här, bara som ni vet. Det är inte så att jag medvetet siktade på den här landningsbanan som jag absolut inte såg. Watcher of the whale. Nu borde jag ta... Borde han ta 2000 när vi landat, alltså 1000 spänn för take-off. Men när vi kommer fram, då kostar det 2000 spänn om det är en bra landning också. Det är ett bra... Brought you as far as I could. Hope y'all don't mind walking, cause now you're on your own. What about the next time we need a lift? Send up a signal. Alltså... Just make sure I got room to land. Happy trails to you. Joinar inte han oss? Jag hade ju hoppats på att han skulle typ... The veil's this way. Bronco... Airlines. Inspect the telephone booth at an airstrip to send up smoke signal and call upon the tiny Bronco after a light the pilot happily fly your strip. We visit it before right price, of course. The right price will be 1000 gil for your inaugural trip and 300 gil for a subsequent flight. Okej, okay. Ny region. Kul. Vad har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 torn. Regionen till ytan verkar inte direkt superstor ändå, vilket är ganska skönt att då verkar inte vara så direkt mycket superstora. Det känns mer kompakt jämfört med den förra regionen. Säkert är de... A new summon enter available in the combat symbol. Bamahut! Ja, det är, you know it. Vi måste ha Bamahut. Då måste vi ju, vad heter det... Hitta såna där... Och göra Bamahut lättare att slåss mot så att vi kan få Bamahut. Just det, vi har ingen chocobo ännu. Annars fanns det items här eller något sånt. Pengar. Misstänk att det inte finns någonting bortåt där. Hitta kista här. Oj, det var kista. Väl dold. 3000 spänn. Thank you, sir. Ja, där var den ju. Tjena, Shrand! Hur många timmar har jag spelat det här spelet nu? Kan man lätt se det när man hoppar in i menyn här? Om vi... Där. Vi har spelat här i 65 timmar och 35 minuter stod det. Jag har en stund kvar tror jag. Jag är bara på kapitel 10 av vad jag känner till 14 kapitel då. Det är en liten fågel som har viskat öra till mig. Ja, men det blir så när man väljer tidigt då, redan när det här spelet kom, att jag skulle, vad heter det, göra det mesta som går att göra, om man säger så.
Jaha, jag trodde det här var en fast travel punkt om jag ska hälta det. Ja, då får man acceptera att det tar lite tid faktiskt. Jag sa att det skulle ta typ 100 timmar. Vad är jag uppe i? Som sagt 65, så det är ju 30 timmar kvar då. Sen ska vi börja spela lite kortare spel då. Hej! Win. Evading Fury Bomber will... Pressure them, okay. Yep, easy. Men hur är läget ikväll då? Lite besviken förstår jag, men annars är det bra. Jag är ändå glad på ett sätt, men... Och på vilken sport vi pratar om liksom. Nej då. Oj, det var delayed. Not too shabby. Väldigt vad någon chocobo kommer kunna hoppa här. Så än så länge. Annars var det inte mycket glädje så jag tänkte mer på hockeyn där. Tänkte jag mer på. Det var väl det du jag menar på kan glädjas åt liksom. Jag såg inte vad heter någonting från fotbollen mer än att jag egentligen ni tappar poäng. Vi vann ju i förlängningen här mot Mora. Ja, det är väl bara springa upp och ta... Okej, vi har Chocobo Ranch. Vi tar tornet först, sen tar vi Chocobo Ranch. Morgan Medal. Var det så till och med? Då ska ni ju glädjas åt en poäng ni fick ju. Då räddar ni ju en poäng. Då förlorar ni inte två. Då räddar ni en poäng. Okej, där hade vi en chocobo. Ja. Men, alltså, men då, hur svagt är inte det av häcken att tappa tre mål på oss? Sista tre ska man väl inte säga, det blev ju säkert förlängning och grejer det så. Bones of Trust, new client discovered. Who's Shawnee? One of your chocobos? Did they run away from home? My apologies. I don't believe we've met. I'm Kamaria, the owner. So, Shawnee's your bird? Goodness, no. Shawnee's my daughter. She's a chocobo jockey. Or was, till she fell off her mount during a race. Since then, she's completely lost her nerve. Refuses to get back in the saddle. I see. Oh! Tell me, you kids any good at riding? I'm the best. Wonderful. In that case, how would you like to use my training course? Thank you very much. Everything built brand new just for Shawnee. But now it's going to waste. So
Someone ought to put it to good use, don't you think? And who better than you young go-getters? I don't know. Ever run a ring course? It's simple. You strap yourselves in and fly through a series of hoops. I reckon you won't find a course like mine. Alltså, så seriöst? Kan en chocobo flyga eller? Wow! Hockar ingen koll på nu för tiden. Ni vann ju i, vad blir det, semifinalet uppåt är det va, tror jag. Playoffet uppåt i förlängningen. Ja, ni är inte klara för finalspelet om man säger så, men ni leder serien i alla fall mot Mora. Capture a pony. Bara helt iskall toppen över och så balanserar liksom på hörnet av min egen död om man säger så. Tänkte jag bara skulle kolla in byn i övrigt. Och de här har vi inte haft innan. Mhm. Vibe. Vad är det vi har i övrigt? Sex and Maiden Kiss. Toads. Frågan är om vi blir någon med Toad i det här spelet. Har vi någon vapen att uppgradera också? Jaja! Nu har det hänt grejer med vapen här. Folio level 7 har lagt. Alltså första matchen mot Malmö. Trots att vi fick storstryk så tyckte jag att jag ändå såg tendenser i anfallsspelet som var bra. Alltså vi skapade lägen och grejer och allt sånt där. Och det, och hade vi haft lite medvind och flyt så hade vi kanske till och med kunnat ta ledning i den matchen och allt sånt där. Men mot Mjällby... Fan vilken jävla platt match och slarv i försvaret igen och det är ett under att den slutade bara 3-0 alltså. Så jag säger väl så här då att det kommer bli en lång säsong för Norrköping. Det är det enda jag har att säga. Ohoho. MP bas. Vi använder ju sig MP. Hur tar vi den då? Juffa 45 här då. Unlock skills. Alltså vi spelar med Juffa nu så är det lika bra. Hold button to get its strength and unleash a charge attack. Okej, okay, nu aktiverar vi den då. Har vi 15? Nej. Successful stealing. Barret and Tifa. Nej, increased duration of unbridable strength. Why do you move about the field? Critical hit rate, det är bra. Nej, så att nu efter matchen mot Mjölby så känner jag bara det nu. Det blir jobbigt i år. Det är det enda jag har att säga faktiskt. Det blir jobbigt i år. Det blir en lång säsong. Men vi får väl se om Runars gnäll på Andreas Alm har någon effekt. Så som vi har ju Amadeus spelar ju i Norrköping.
Magic Defense, det är till bra i alla fall. Mer OP, det kunde vara 200 MP istället. It's safe. Reduce damage taken by Moogle. Årets allsvenska omöjliga tippa. Nu kommer jag ju ha med mig att Norrköping kommer ha det tufft resten av året liksom. Även fast det var i första matchen var bra tendenser till vissa saker, så var ju andra matchen ett riktigt jävla plattfall. Men jag tror i slutändan när vi summerar, jag tror på Malmö och Djurgården i topp alltså. Jag tycker Djurgården ändå imponerar det jag har sett av dem. Kanske inte ikväll då, men, eller idag. Och sen Häcken brukar ju vara med där uppe, men jag har inte, Elfsborg brukar också vara med där uppe. Jag har inte koll på om de, hur själva laget i sig är ju nu för tiden med dem. Five star materials are now available. Okej, vi kan... Vi har 5 fjädrar. Det räcker inte så långt. Sen kommer väl kanske AIK någonting där också. Göteborg tror jag hamnar i mitten i år. Sirius verkar ju vara väldigt effektiva. Mjällby också. Så de kan ju säkert komma i närheten av en bra placering där uppe. Målet nu är att vi ska försöka... där var ju questen. Att vi ska försöka köra den questen så vi får en chocobo så vi kan rida lite snabbare. När vi känner för det. Let's do this! Vi båda har båda är den här satsen. Men Malmö verkar ju bara för stora, så jag hoppas ju på att Malmö får någon jävla skön skada sådär. Så gör att... och Europa-kvalet och det gör att de inte liksom... har bredden i truppen för att kunna prestera på topp hela tiden. Så att allsvenska potentiellt blir lite spännande. För de öppnade ju förra året också extremt väldigt bra, Malmö. Det är orolig att det kan att de kommer göra likadant, och då har de lyckats samla på sig de här marginalerna de behöver ha för att kunna hantera Europa-kval och allt sånt där och det. De är för jävla stabila liksom. Ja, men vi plockar väl dig först då. Det här chocobon... Questline, nu ska vi försöka fånga chocobon. Och sen ska vi ju, eftersom det är en massa din sidequest, så ska vi säkert rida på den där banan och grejer. Pling.
Så, ska jag plocka upp den här chocobo nu då? Ska vi gömma oss